FNs konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättningar trädde i kraft i Sverige 2009. Syftet med konventionen är att främja, skydda och säkerhetsställa de mänskliga rättigheterna för oss som har en funktionsnedsättning. Det handlar alltså inte om att vi har andra mänskliga rättigheter än människor utan funktionsnedsättningar. Det handlar om att alla människor har samma mänskliga rättigheter oavsett om ni har en funktionsnedsättning eller inte. Samhället glömmer ibland bort att se till att de mänskliga rättigheterna efterföljs, även när det kommer till människor med funktionsnedsättningar. Det är ju nämligen så att en funktionsnedsättning blir ett hinder eller en försvåring först när miljön runt omkring ställer till det. FNs konvention flyttar fokus på en persons funktionsnedsättningar till att visa på samhällets ansvar. Samhället har ett ansvar att se och förebygga diskrimineringar och utanförskap. Funktionsnedsättningar är fysiska, psykiska eller begåvningsmässiga begränsningar i en persons funktionsförmåga. Funktionsnedsättningen kan ha funnits sedan födelsen eller förvärvats senare i livet av en sjukdom eller skada. Var femte svensk har en funktionsnedsättning, och eftersom vår befolkning blir allt äldre så innebär det ju att antalet människor med en funktionsnedsättning kommer att öka. Du som arbetar offentligt är därmed skyldighetsbärare. Du har skyldighet att se till att rättigheterna säkerställs. Du ska verka för att människor med funktionsnedsättningar kan leva ett delaktigt och självständigt liv fullt ut. Hur ser det då ut i Skellefteå? Är vi inkluderande? Skellefteå kommun arbetar med funktionsnedsattas rättigheter genom strategin Ett Skellefteå för alla. Här är målet, precis som i FNs konvention, att verka för ökad delaktighet och tillgänglighet i alla delar av samhället. Ökad tillgänglighet innebär Alla ska ha möjlighet till en god livskvalitet. tillgång till utbildning oavsett funktionsförmåga. Alla, och då menar jag alla, kan bidra och vara med och påverka! Alla ska kunna delta självständigt i olika delar av samhället. Alla ska ha möjlighet till kultur, idrott och andra fritidsaktiviteter. Strategin är nedbruten i delmål. Höjd kunskapsnivå, ökad tillgänglighet, bättre utbildning och fler arbetstillfällen. Ett Skellefteå för alla stämmer alltså rätt bra ihop med FNs konvention. Men hur ser det ut i verkligheten? Hur jobbar du och dina kollegor för att förverkliga ett Skellefteå för alla?